English med vanlig, den är vanlig nok, det är cool. Hindi med den är vanlig nok, det är inne fool. Fool, fem har råd, det är ikk mera bull. Domme håge, jag är brinset, allt var med, hon bora skol. Ek kahani är, jo sabo ko sunani är. Chalne valo ki, jo roho bhi jalani är. Ek kahani är, jo sabo